Papier chirurgie, le sekahunan, exopi del foplus, adarame 8232, elikame 182. Som vi sätter hura båda led med 182, x, båda led då, 182, x. Så får vi den här höger led som blir 0, så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 182x, adderar med 8232, är lika med 0. Pigge-formeln säger så här, x är lika med negativ 182, dividerar med 2 plus minus roten ur 182, dividerat med 2, det är också negativt där, i kvadrat, subtraherar med 8232. Så har vi 61, nej 91, 91, 18 dividerat med 2 är 9, 91, plus minus roten ur 91 upphöjt till 2. Jag ska räkna det. 91 upphöjt till 2. Så har jag 8281. 8281. Minus 8232. Vad blir det då? Minus 8232, så får vi 49. Så 91 adderar med och subtraherar med 49. Så har vi 91 plus minus 7. Så x sub 1 är 98 och x sub 2, 91 minus 7, 84.